Ja, går ju här nere rätt så mycket. I och med att man bor så här då, så håller man ju koll på det. Man kan egentligen inte jämföra det här med 10-15 år tillbaks med de här privatbyggda grejerna. De gör ju otroliga grejer numera. Sätt dem på sidan. De går emot lådan. De är härliga båda två. I alla fall tillsammans. Bilbyggarna, onsdagar 9:30 i TV4 Sport.